Här sitter jag med Fredrik Eriksson. Hej, hej. Som jag träffade... Okej, okay, men när var det? Det måste vara... 2004 tror jag det var. Ja, ja. Och sen nästa gång vi liksom sprang på varandra på riktigt, det var uppe på i Härnösand på SM. Och då jobbade du för Enervit. Just det måste 2005 vi pratade om. Ja, det kan det vara. Det måste ha varit det. Jag var skadad hela det året, så jag tävlade inte. Jag startade ju mitt tränar, alltså mitt coachingföretag, Toppfysik, startade ju 2003. Ah, innan, så det är 20-årsjubileum i år. Oh, grattis! Ja, visst. Du tränar ju, eller förlåt, du tävlar ju inte längre. Du slutade ju för, ja, det är nio år sedan snart då. Ja. Men sen har ju du haft en ganska lång... karriär aktivt måste man väl ändå säga. Ja, absolut. Så att jag började ju som tränare lite smart parallellt med min egna elitkarriär 2003. Mm. Och sen jag har aldrig haft något annat jobb än tränare. faktiskt. Utan ja, fram tills för bara något år sedan då. Mm. Utan jag har hela tiden jobbat som tränare sen jag slutade. Sen gjorde jag comeback och tävlade igen två år, 2013-14. Och sen dess har jag varit tränare. Och när efter du hade varit förbundskapten, det var ju också ett ganska framgångsrika år måste vi väl ändå påstå. Det, jag vill inte säga att det kanske bara är din förtjänst. Nej. det kommer vi komma in på sen på mål och motivation och sådär. Men, men var det landsvägen du hoppade på efter den? Eller var det Nej, innan? Det var innan. Jag började med mountainbike 1992-93. Ah. Första tävlingen var downhill. Ah. Kungsberget. Ah. Men ganska snart så halkade jag in på cross country spåret. Och sen det var det huvudsakliga det att tävla. Sen började jag tävla lite landsväg när jag var junior. Mm. Några gånger så här. Och sen så blev det några fler start. Mm. Ja, parallellt med fokus. Egentligen ända fram till skadan. Jag låg där med nyopererat knä i juli 2005. Benet i högläge och låg i soffan och tittade på Tour de France. Så tänkte jag, apropå mål och motivation, så ja. Tänkte jag så här. Om jag lyckas komma tillbaka från den här knäskadan efter den här operationen, då ska jag satsa på landsväg. Ja. Och så hade jag som tur att jag fick möjlighet att köra i det som då var ett av Sveriges bästa landsvägslag, Team Cycle City, till 2006. Och sen tävlade jag landsväg då, 2006, 7, 8 och 9, som det liksom sista året jag tävlade första omgången. Ja. Just det. Men kom inte du ut också? Du körde väl i något internationellt team va? Ja, precis. Cykelcity 2006. Sen körde jag i ett holländskt lag, Time van Heimert, 2007. Och sen så gick det laget i konkurs. Så då blev jag tillbaka till Sverige och Cykelcity 2008. Och sen så fick jag kontrakt med ett danskt lag, Team Cappy Nordic, som jag körde för 2009. Just det. Och sen i slutet av 2009 så gick det laget i konkurs. Så att till alla lag, kontaktera inte mig i konkurs. Nej, och då var jag lite valet och kvalet om hur jag skulle göra med, om jag skulle fortsätta eller inte. Jag var på en ganska lång roadtrip i USA den hösten och hade en hel del kontakt med amerikanska lag för att liksom fortsätta där borta. För jag hade liksom kört de flesta kontinentallopp i Europa. Liksom. Så det hade varit cool grej att göra. Men det blev ingenting riktigt. Det var väldigt nära med ett lag och jag liksom började titta på lägenhet i Reno, Nevada och sådär. Men det blev ingenting. Nej. Och samtidigt som det så fick jag erbjudan om att börja. Nu får jag vara nog. Nu satt jag på det stället. Mål, helt plötsligt. Ja. Så att det är liksom, det som med liksom fysisk träning, den alldagliga liksom idrottsliga träningen. Mm. Alltså den behöver man ju alltid på att göra så att säga. Utan den så kan du inte prestera. Nej. Men alltså, med den andra så kan det vara så att det spelar ingen roll, eller så kan det vara allt. Ja. Beroende på var du är, helt enkelt. Ja, precis. Nej, för jag pratade med en annan cyklist här ganska nyligen och för hennes del så blev det liksom, hela världen bara försvann när covid kom. Mm. Och det var liksom som att typ mamma och pappa hade dött liksom. Det var, det blev som en sån stor katastrof för att man hade kanske motiverat sig för någonting specifikt så under så lång tid och så helt plötsligt bara dras allting undan.
Så att det var ju jätte, det höll ju nästan på att få henne att sluta cykla liksom. Ja, alltså vi hade ju väldigt tydligt, alltså just covid var ju ett intressant socialt experiment på många sätt, men just i det här sammanhanget och liksom kopplat till cykling, jag håller ju liksom i pass för ett antal elitidrottare inom det här Dala Sports Academy, och just våren 2020 som vanligt så hade vi en del testcykelträning, det här var liksom i mars så att det var liksom inte riktigt utecykling, så vi satt in och körde testcykel, det var ganska tuffa intervaller vi höll på att köra, för det var ju fortfarande oklart hur det skulle bli med säsongen och sådär. Men mellan två intervaller så liksom pratade vi i vilan så här, och jag sa att jag tror faktiskt inte att det blir någon säsong i år som det här verkar utvecklas just nu. Och en av deltagarna bara, men varför sitter vi här då? Och bokstaven klev av cykeln och bara, jag kan inte motivera mig att sitta här och trampa om det inte ska bli någon tävling här de närmaste månaderna. Liksom. Nej. Så, men just den här personen dessutom, det var så kul också att se att just den här cyklisten tyckte faktiskt att det var jättekul sen under sommaren med träning, för vi höll igång verksamheten här, så att den här träningsgruppen med bara elitaktiva höll vi ju liksom igång. Vi fick ju fortsätta i och med att det var liksom yrkesmässig idrott, i och med att ett antal av dem är liksom både nationell och internationell och proffs och sådär. Så vi kunde ju hålla igång verksamheten och så bara, det här var ju en av de roligaste, så jag har verkligen upptäckt hur kul träning i sig är. Det är roligt och det är mysigt att träna. Ja, och det hade jag säkert kanske tyckt egentligen hela tiden, men nu blev det väldigt tydligt. Ja, för målet fanns fortfarande där, eller målet var så viktigt, eller tävling som mål var så viktigt, så att händer och inte liksom kände riktigt av att det var faktiskt kul att träna, för det tror jag att det oavsett om man har på med idrott eller om man ska bli konservbjudinist eller vad det nu än må vara liksom. Så det krävs så otroligt mycket övning eller träning eller uppoffringar eller annorlunda livsstil eller vad man säger. Jag gillar egentligen inte ordet uppoffringar för att det hör man ofta, och jag upplever inte att så många idrottare någonsin så här, i slutändan här, gud vad jag har offrat mycket. Nej, jag har fått så mycket. Ja, och de flesta tycker ju faktiskt innerst inne att själva träning och allting är kul. Sen är naturligtvis inte varenda liksom pass eller varenda liksom moment i förberedelse eller vad det än må vara. Kanske liksom det man gör frivolter av. Det gäller ju alla yrken överhuvudtaget. Ja. Jag menar, det är ju bara att titta på mitt yrke som jag tycker är bland det roligaste som finns. Men sen har man ju vissa dagar och vissa jobb som man tycker, det är bread and butter. Som det här exempelvis. Precis. Ja, det här tillhör ju inte de jobbigare bitarna i mitt yrke. Men vi ska se om vi kan hitta lite inre motivation för det här under resans gång här nu då. Ja, precis. Exakt. Nej, det här gör jag ju helt vid sidan av. Det här tycker jag är så jävla intressant och kul och liksom... Jag har ju också liksom mål med den här vloggen, och det är ju dels att inspirera framförallt andra att träna och tävla. Och jag frågade ju faktiskt dig igår när du smygtränar. Har ni tänkt på det? Han säger ju inte att man ser ju aldrig någonting att han tränar någonting. Så bara klockan 10 på kvällen, vem står där nere och gör marklyft liksom? Stark. Men, och då frågade jag dig så här, men Fredrik, saknar du inte det här med tävling? Och då svarade du... Nej. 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 Inte för egen del i alla fall. Nej. Inte alls faktiskt. Nej. Men alltså, dels som jag sa då, så jag har aldrig tyckt att liksom, tävlandet var det roligaste. Det är roligt, ja, men inte det roligaste med liksom elitidrottande. Utan det har varit liksom hela processen, liksom där man, att liksom försöka göra det bästa med träningen, hitta andra förberedelser, liksom göra allt så bra som möjligt. Och sen såklart ganska kul att tävla också när man väl är där, men det var liksom, jag hade lätt kunnat leva utan tävlandet och bara tränat, eller en vice versa, medan andra är precis tvärtom. Det måste ju ändå ha varit, tänk lite grann på det då, efter att det måste ändå, när du sen kom på tävlingen så fick du ju liksom på något vis en uppskattning, eller du fick ju liksom till viss del, man vet ju aldrig, man kan ju aldrig säga att okej, nu har jag tränat det här och det gick jättebra, för att du vet ju inte hur de andra tränade och vad som låg bakom deras resultat, men
ändå liksom, för du ville väl då, för jag tänkte på det här när du sa det, din mål, din tanke, din tävling i skallen måste ju vara ändå att optimera träningen så mycket som det bara går för dig. Mm. Ja, det har varit den stora drivkraften, att liksom, hur bra kan jag bli? Ja. Och cykla liksom. Ja. Och då måste du ändå ha ändå liksom en värdemätare, och det blir ju då tävlingarna. Ja, både ja och nej. Alltså tävlingarna, som sagt, där är det ju en massa andra människor som också gör sitt yttersta. Och jag har ingen aning, jag kan liksom inte kontrollera hur bra de är. Nej. Så att, för min del så jag har alltid tyckt att det varit kul med att ha... Ja, men redan när jag liksom, typ så andra året när jag höll på och cyklade, så hade jag en bana hemma i Uppsala. Jag är från Uppsala. Som började med... Liksom, hemma och sen så runt genom centrum och sen ut på andra sidan, ut på en stig, en led som gick ut söder om Uppsala och sen så tillbaks ut med Fyrisån och så här och sen tillbaks hem. Jag hade liksom ett stoppur som jag hade liksom i farstun hemma, så jag tryckte igång det, sprang ut, hoppade på cyklarna rundan som tog då i början en bit över en timme, och sen så har fan att det sista rekordet var 51 minuter runt den där rundan. Ja. Hemma och stängde av liksom. Så att det, att de ser som att jag blir snabbare oavsett hur det går sen resultatmässigt på tävlingar. Och sen, om man ska vara liksom lite teknisk, när sen den här hjälpmedlet effektmätare kom in någon gång under 90-talet. Jag hade inte råd att skaffa en förrän i början på 2000-talet. Mm. Men då blev det så här, amen, då är det målet så att säga, att liksom bli så stark och bra som möjligt. Mm. Eller om man har i mountainbike, så är det ju mycket så här, men tekniska delar, men jag vill kunna klara av det här. Mm. Eller som grundträning för alltså, allmän koordination och sånt där, alltså, jag vill klara av att göra stå och göra det här på en balansboll, eller jag vill klara av att stå på händer, eller jag vill klara, alltså, vad det nu än vara, den typen av saker som är ytterst mätbara och helt kontrollerbara till skillnad från tävlingsresultat har alltid varit otroligt mycket mer. Mm. Sen kan man ju såklart bli inspirerad av så här, tanken på att vinna någonting eller lyckas få ett kontrakt med ett pro tour-lag eller vad det nu än vara liksom. Men då är det kanske mer en vision, eller hur? Ja, men precis. Eller ja, vision, men det är ju också en mål. Ja, men man kan inte kontrollera dem riktigt. Nej. Eller man vet om man uppnår dem inte, men ja, man har ju inte full kontroll över dem, så att jag lägger ganska liten vikt så här, rent emotionellt, utan man vill verkligen, men om det inte lyckas så, ja, då gör det inte så mycket liksom. Så om man ska ge ett råd för dem, jag menar, då är det kanske att man ska, där som du berättar nu då, hitta, det är många som gör det här redan idag. Jag pratade med, den första intervjun jag gjorde var med Tommy Olsson till exempel, som alltid har, han kör ju, visst han kan variera banor, men han har ju typ 2-3 banor som han alltid kör. Och man kan ju tycka så här, ja det låter ju jävligt tråkigt att sitta och snurra på de här banorna hela tiden. Men han gör, det är ju också, han vet ju sina tider, underlagen är annorlunda, han kan ju köra olika typer av intervaller på de här banorna, men ändå... De är ju ganska konstanta, men är det någonting som du skulle kunna rekommendera någon att... Ja, men om vi pratar nu långlopp då. Mm. Jag ska ju köra långloppskuppen återigen. Mm. Och kommer ju vlogga för långloppskuppen i år. Mm. Och jag vet att det är många långloppscyklister som tittar på mina filmer om långloppen. Mm. Och framförallt de motionärer. Om man skulle då ge dem ett råd över hur de ska kanske utveckla sig själv, sätta mål till exempel. Skulle det kunna vara att de har en bana som är 20 km säger vi. Och så kör de den då ganska ofta och kollar om de blir snabbare och försöker liksom hitta... Är det liksom en, absolut. En bra träning? Absolut. Att ha den här konstanta banan, kanske köra den en gång i veckan? Eller vad vet jag? Inte så ofta kan jag säga. Och den behöver inte vara 20 km, jag skulle snarare säga att den kan vara i storleksordningen 20-30 minuter. Mm. Snarare. Men det ser jag nästan alltid till. Och om jag börjar träna någon, så, och just liksom, ta långlopp till exempel, så har jag haft några liksom, som jag tränat de senaste åren som har haft långlopp som fokus. Och i princip, med nästan inget undantag tror jag, så har jag haft någon form av sån testbana. Liksom. Ja. Sen ska man inte köra den varje vecka, tycker inte jag. För att ska man göra ett ordentligt test så behöver man liksom ta i allt man orkar. Ja. Och det orkar man inte göra på veckobasis. Nej. Utan då kanske det är lagom att
Ja, men, och i en sån här bana så är det ju liksom oftast utomhus, som sagt, såklart. Och beroende på var man bor så kanske det inte är stabilt underlag riktigt förrän... ja, men här uppe så är det ju, en sån bana kanske inte är användbar förrän i maj. Nej. Tidigast. Nej. Visst, i södra Sverige så är den kanske användbar året runt. Ja. Give or take, liksom. Ja. Men någonstans, den ska inte vara för lång. Alltså, för de allra flesta räcker gott och väl att ha 20-30 minuter och få tänka så här. Den ska åtminstone se ut, under de där 20-30 minuterna åkning så ska terrängen vara väldigt lik hur det ser ut på ett typiskt långlopp då. Om man nu har det som exempel. Ja, man har det som mål, ja, precis. Så att vi har en sån bana här, liksom, ja, ett par kilometer ditåt, ja, i Stångkärn här i Falun, liksom, som är liksom perfekt. Så vi har en annan uppe vid Lugnet, som vi har, den är visserligen ganska lång, som jag bara använt med elitaktiva, som träningstävling snarare. Den är liksom, den är konceptet vi kallar för Cross Country Marathon Olympic Time Trial. För den går delvis på XO-banan på Lugnet och sen så går den ut lite mer långloppslik terräng. Och sen så har vi kört den som tempolopp och det har varit så här 1,5 timme långt. Ja, okej. Okay. En individuell start och sen så, så kör de så mycket de kan då med den banan. Ja. Så får man på något sätt ändå liksom en någon form av värdemätare som man själv har kontroll över. Vet man det är väldigt lika liksom förhållanden idag och jag har liksom, det är, ja, då kan jag mäta verkligen se hur fort åker jag på den här banan. Har jag åkt en minut snabbare, men då har jag nog blivit ganska lite mycket snabbt. Bättre. Ja. Ja. Nej, men jag tror också på det att man liksom kanske har, man har olika mätpunkter och sen så, för att det är, jag brukar ju säga till ungdomarna som jag är ungdomsledare för, har varit väl ungdomsledare genom många, många år. Nu är jag inte det för de yngsta, men jag har lite intervaller sådär på tisdagar ofta som vem som helst var med på. Då är det de lite äldre ungdomarna, inte så många, men det är några stycken. Och då kör vi ju liksom, man får starta när man vill, men vi kör en bana. Då kan man antingen försöka jaga i kapp eller köra ifrån eller ja, allt det där. Men vad vill jag säga med det då? De mäter sig mot varandra kanske? Ja, liksom... ja, men också så att den här tävlingslika träningen är ju så himla bra. Men... ja, men jag kan spinna vidare i så fall lite grann, för just det här med att har man... några andra att träna med så får man ju på något sätt också, inte lika noggrann men ändå någon form av värdemätare hur det går med sin utveckling. Självklart vet man inte exakt hur de andra utvecklas, men förhoppningsvis så blir alla lite bättre och håller man sin plats i kön eller till och med liksom kliver framåt så är ju det ett normalt sett åtminstone ett kvitto på att saker och ting går bra. Så vidare liksom inte alla runt omkring en blir sämre. Så, nej, precis. Och det får man hoppas att de inte blir. Ja, det kan ju fortfarande ske. Men generellt sett är man 5-10 stycken som brukar träna tillsammans och man märker att men nu börjar jag faktiskt köra ifrån den här uppför de här backarna. Det gjorde jag inte förut och vi har kört ifrån allihopa. Liksom. Ja, men då, alla 10 har troligtvis inte blivit sämre. Nej. Då har man ju ett kvitto på att då verkar jag ha blivit bättre. Ja, precis. Och det var det jag kom på. Det var det jag tänkte på att jag skulle säga. Jag brukar också alltid framhäva till de här killarna och tjejerna att vi kör de här låtsas-tävlingarna i början då. Och även tävlingar överhuvudtaget. För det är under tävlingen som du många gånger inser att okej, det är kanske det här jag behöver träna lite extra på. Mm. Det är där du ser... om man får kalla det så, bristerna i vad du kan behöva liksom, utveckla. Ja, för det är ju definitivt, om man säger, nackdelen med en sån här testbana som vi pratar om. Där, och som du kör mot dig själv, och du ser liksom, börjar du sluta och så ser du tiden. Men du ser liksom inte varje individuellt liksom, moment under banan. Så här, men var det uppför eller var det utför jag tappade mest tid och sådär. Och där har vi en annan, alltså en sån testbana här i Falun. Vi har två stycken, en enklare som vem som helst klarar av att genomföra, så har vi en lite tuffare som den är nästan bara lämplig för elitaktiva. Och med upplägget är det samma i båda två. Vi kan ta den elitaktiva för det är mer att prata om där. Men den är 75 km lång. Men man ska inte köra så på 20 minuter. Nej. Men det är liksom inte man ska köra så mycket man kan från start till mål, utan under de här 75 km långa banan så är det 18 segment som har en väldigt tydlig karaktär. Det är så här allt från helt platt
grusväg till väldigt teknisk bökig brant uppför och dit och utför och allting däremellan så att säga på de där 18 specialsträckorna som är den längsta är just den här platta grusvägen, tar för de flesta mellan 10-12 minuter av de elit, alltså nationell elit. Ja. Och sen så är den kortaste en utförsåkning som bara tar mellan 45 till sekunder till en minut liksom. Så att totalt sett är det ungefär en timme, drygt en timme full gas under den här 75 dagen. Men i övrigt så tar man det lugnt däremellan. Ja. Och då ser man liksom tiderna på alla de här och så är liksom alla sträckorna kategoriserade efter en typ av åkning. Så kan man få en profil så här, men du verkar vara bra uppför och faktiskt även i teknisk terräng så att liksom tekniskt uppför är bra för dig och utför verkar gå bra. Men du verkar slätdraget verkar vara lite si och så, eller vice versa. Ja, efter, eller, ja, eller så här, de första sträckorna verkar gå jättebra, men du tappar ganska mycket på de sista nio sträckorna. Ja. Här går det sämre. Ja. Det är nog uthålligheten som är problemet, och så vidare. Ja. Så det är ett väldigt bra mätinstrument för att säga liksom, ja, men vilka färdigheter eller förmågor är det. Ja. Sen kan man ju koppla det till fysiska, eller tekniska, eller taktiska, eller ja, vad det nu må vara. Liksom. Ja, vilken, det är en rolig idé. Alltså det är en jätterolig idé, men det kan ju jag menar, Pelle eller Fia också göra, att de har en, det behöver inte vara 75 kilometer. Nej, och så är det. Den andra var ju 15 kilometer och har liksom, är det 8 sträckor, ja. På 5, eller 7 sträckor, ursäkta, ja. På 15 kilometer. Då blir det lite sämre noggrannhet, men den är liksom bara på lugnet, å andra sidan den. Så att det är så mycket folk som cyklar på de här uppe. Ja. Det är så enormt mycket cyklister här och väldigt hög kvalitet på åkarna också. Så att, och de flesta har liksom passerat de här sträckorna så att, och ofta i lite hög fart. Så att, vet man, liksom, ligger bra till på det här segmentet så är det bra. Så att, då kan vi få också en profil utifrån liksom hur folk presterar på det här. Ja, så då kan man säga att då använder du ju Strava. Ja, till precis. Exempel. Exakt. Det gör vi med andra också, faktiskt. Ja. För enkelhetens skull. Ja. Den har ju sina begränsningar i form att det är inte riktigt så noggrant med tidtagning. Men annars igen, på 65 minuters åkning så blir det inte helt fel. Liksom. Så att det försvinner i som mätfel. Ja, absolut. Absolut. Och man har inte otur med Strava-tidtagningen 18 sträckor i rad. Nej, men jag tycker det var en jättespännande idé som jag tycker att ni kan ta till er faktiskt det här. Hitta en bana som är typ 20 kilometer och lägga in ett antal segment. Det kan man ju göra i egna segment. Man, så ja, är man i klubb och där man är flera stycken, då får man ju väldigt tydligt så här, hur står jag jämfört med de andra och veta så här, men jag behöver jobba mer på att bli snabbare upp för det. Jag behöver jobba mer på att ta mig fram i knölig terräng eller något sånt där liksom, om man pratar just mountainbike. Ja, och då får man ju, och då kan man ju därefter jag menar, har man någon i klubben, jag har ju en kombatant, alltså vi är jättebra kompisar. Och han är ett par år yngre än mig, men han, nu kör han från mig. Jag hade en period där vi var väldigt lika och jag kan till och med slå honom på vissa sådana här. Vi hade en Tajstyrt Becker, en sån här temposerie. När det var lite mer slätåka, då kunde jag liksom matcha honom, men i skogen gör jag inte det. Nej. Han kör snabbare än mig. Men till exempel om man, som du säger, om man har en sån här och så kör man tillsammans, då kan man ju också se att okej, där ligger jag efter honom då. Då kan jag börja öva, träna mer på det för att liksom komma ikapp på de bitarna och då kan man ju anpassa sin egen träning till det. Mm. Ja, för det är mycket det här är ett diagnostiskt verktyg för att säga var kommer jag få mest pang för pengarna att förbättra mig i träningen. Och då brinner du tillbaka till de här målen, det finns ju olika benämningar på dem, men jag brukar dela in det så här, resultatmål är så här, en placering eller något liknande. Prestationsmål är så här att men hur bra behöver jag prestera, om man, oavsett om det är liksom ett viktigt marklyft eller om det är att klara av vissa typer av gap jumps eller om det, vad det än är liksom. Eller, och sen så här, processmålen, det är så här, vad ska jag göra för att uppnå det där? Och det här blir ju väldigt tydligt, så här, men så här är prestationen och det här behöver jag jobba på. Okej, är det då liksom, är det slätdraget? Så att jag tappar på grusvägarna. Ja, men då kanske troligtvis är så att mer tid för träningen på vintern. Mer kanske, vara ute kanske med landsvägsgänget i klubben eller någon annan exempelvis. Och vice versa, är det, så här, det är tydligt att det är skogen du tappar. Ja, men troligtvis så kanske du måste liksom lägga tid varje runda på det att cykla mer i skogen. Men kanske även lägga in liksom så här,
övningar, rena tekniker, ja, grundtekniksövningar, ja, för var, oavsett om det är bakhusåkning eller vad det än är liksom. Mm. Ja, nej, men det där är ju ett jättebra tips tycker jag, liksom, att man försöker spelka upp det i de där tre enheterna och liksom, mm. Ja, men det tar vi ju till oss allihopa. Naturligtvis. Ja, såklart. Men vad sa du nu? Var det kaffe nu eller? Det tycker jag. En espresso kanske. En espresso. Mm. Det låter bra. Vi kommer tillbaka.